Att jag har vloggat hela morgonen och ser nu att jag inte har något minneskort i kameran. Så, hej! Hej hörni, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag vet jag inte riktigt vad som händer. Jag ska först iväg nu till mitt ex och fota ett samarbete. Han är ju typ filmograf, fotograf, så att han hjälper mig med vissa av de grejerna. Så att det ska vi göra först och främst. Sen ska vi förbi kontoret en sväng. Vi ska på någon AV. Sen vet jag inte om det blir middag eller inte. Vi får se. Jag tänkte att ni får följa med. Jag har ju satt som mål att lägga upp videos varje söndag. Och idag är det fredag. Så ska jag hinna redigera. Och gud vad det skakar. Så ska jag hinna redigera och få ut den här. Så får ni hänga med idag. Även fast inte något jättespeciellt liksom. Hej! A normal day in an ex-life shooting some nudes, höll jag på att säga. Den här ska jag lämna tillbaka för det är samma vloggkamera jag har i handen. Om inte du vill ha den. Vad sa du? Eller vill du ha den? Vloggkamera? Ja, den här som jag har. Jag beställde två. Vad kostar den då? 5. Får jag något bra pris eller? Nej, alltså jag kan ju lika gärna lämna tillbaka den. Jag kan ta den för 2,50. Jag kan ju lämna tillbaka. Okej, 1,5. Okej. Kommentera om jag ska börja med YouTube. Gud, jag är så stressad. Jag visste inte att det här skulle ut idag. Så vi måste liksom köpa blommor lite snabbt. Och sen fota det fort som satan. Ska du ha blommor i underkläder? Ja, men jag ska ha liksom som att jag står och fixar med blommor liksom. De vill ha vårigt content. Alltså jag brukar typ få frågor på mitt DM om dig. Aha. För att du lägger upp bilder i underkläder i min lägenhet. Ja. Folk blir så här, vad gör ni för något? Ja, det är en vanlig dag på jobbet. Jag ska fota hur han är underkläder. Alltså det är samma sak typ när Andreas är bortrest. Då tar jag hans hemnycklar. Och så alltså passar jag på att göra massa content hemma och sådana när han inte är hemma. Ja, folk tror, även om folk tror att antingen att jag bor hemma hos dig eller du bor hemma hos mig. Vi är de oklaraste exen på planeten tror jag. Men här kan ju inte stanna, här i buss eller? Fast du kan ju sitta i bilen så kan du flytta på dig. Ja. Eller hur? Ja. Så jag hoppar av och så byter du till förarsätet så fixar jag. Ja, det kan jag ta. Tack snälla för hjälpen. Ha det bra. Kan du ta dem här? De är till dig. Nej. Men vad ska jag ha dem till? Jag har ingen fin lägenhet. Tack. Kan du lika gärna ha dem? Jag tycker blommor är så jävla märkligt. Jaha. Jag ger dem till Nisse. Nej, men tack. Alltså, jag förstår inte, eller jag fattar typ, det är en fin gest. Men jag har inte fattat grejen med blommor riktigt. Nej, inte jag heller. Det är rätt onödigt egentligen. Alltså jag hade ju inte köpt dem bara för att köpa dem. Nu är det ju för att jag behöver dem. Alltså det är en fin gest, men det är typ också waste of money. För de dör om typ 2 dagar. Det är så dumt. Ja, det är fint. Ja, alltså det ska vara minimalistisk bakgrund. Så ta bort lite. Den där tror jag vill stå där du ställde. Va? Ja, så att det mest blir vit vägg och sen lite okay. Av den här bänken där jag har blommorna. Har du någon fin vas? En fin vas? Den där vasen är väl fin? Ja, det är det. Men jag tror att jag vill ha genomskinlig. Ja. Den här har ju dött för länge sedan. Nej, men den är fin. Där fick jag blå. De sa att man kan ha den när den är död för att den är torr och vacker. Eller YouTube. Kolla. Jag tycker den är fin. Den är jättefin. Det här, det är mögel i hela. Mögel i, det är väl jord. Jag tänker på en spindel när jag ser den då. Ja, det är lite håriga spindelben. Ja, exakt. Faktiskt. Åh, vad jobbigt det är att fota när man är så stressad. Men lugn, när ska du skicka till? Men det måste ju in typ nu. För det ska ut idag, de går ju snart hem. Oj! Den var ju skitfin. Visst. Ja. Väldigt för hög. Väldigt för hög. Det är bara kapa. Då Andreas googlat, hur står det till? Det står jätteduktigt till. Vi stressar för att du ska få ditt content. Ja men vad härligt. Det är inte att stressa över.
fucking... Klart du ska in. Jag försöker säga till henne, oroa dig inte så mycket, men hon lyssnar inte. Hon är i stressmode här. Men då stressar jag lite till. När tror du att ni är klara? För vi skulle behöva ett nytt utkast på diset. My lifeline every time that I called you came through. But last night was the last time that I saw you. Klara med det första. Nu ska vi fota det andra. Inget samarbete, det är bara att jag vill ha lite content när jag ändå är här. Alltså det är dock så jävla gött att jobba med dig, måste jag säga. Är det? På ett sätt. För att jag behöver inte ha min tunga kamera. Nej, det är sant. Alltså det är, det är jättekul att filma med Sebbe också och alla andra. Men då bär jag på en kamera som väger 5 kilo typ och är helt slut i ryggen. Det här är som semester för fan. Det sista jag vill är den stora kameran. Ja, för mina följare, men mina följare tycker inte om när jag använder den stora. De vill ju ha alltså vanlig. Okej, okay, jag uppskattar dina följare. Janne. Okej, okay, go to the right. No. Oh, jävlar! Det är snygg. Fan vad fräsch. Banger. Ja, för jävla gott. Och börjar med att jag Men gud, vad har ni gjort? Jävlar alltså. Det blir bra va? Ja. Jag har lite bråttom. Jaha. För jag ska vara på Vass om 1 timme och 10 minuter. Det var väl inte bråttom? Jo, för vi ska ju hinna till Scandinavian Foto. Parkera där och lämna tillbaka den där. Du ska handla någonting och sen ska du köra mig till Vass. Var fan ligger Vass ens? Det ligger typ vid... nästan vid Svampen typ. Fast en gata bakom. Vet du vart Solplats ligger? Nej, fan jag kommer ha min kalla här. Jag har inte glömt något nu. Vad kul att jag ska lämna tillbaka en kamera. Mm. Och så vloggar jag med samma kamera. Ja. Jag köpte den av någon annan. För att de var så sega. Ja, men du ska ju ringa Sebbe. Du kanske ska ringa Sebbe och se om man ska ha den. Då får han ju svar nu i så fall. Så ser den ut. Ja jävlar, ej vad rolig det ser ut. Jag vet, alltså, jag vill nästan köpa den och börja med YouTube. Jag vet inte, alltså grejen var att jag började med YouTube nu igen. Och så kände jag typ fan, alltså Legren är typ den bästa kameran jag har haft. För den var så himla liten och smidig. 2008 typ. Ja, och så sökte jag på Legra och då kom den här upp. Så den, alltså den har funnits i typ ett år. Men det är ingen som har hypat den. Oh my god. Men det är ju typ en alltså bättre version av den. Hallå, är Nimra fortfarande hos dig? Jag bokar taxi snart. Vi ska vara där vid halva. Ja, vad är klockan? Vi har lite kaos som klockan du ser. Är 5:00. Kan du lyssna där? Ja. Vad ska jag säga? Ja, att vi ska möta upp henne. Nej, jag tror att hon har taxi dit också. Men jag vet inte om hon har fattat det. Blir det fortfarande av? Men jag har inte hunnit svara. Så kan du bara ringa upp henne och bara boka taxi. Kom, vi ska vara där halv. Jag ringer henne på en gång. Vi hörs, så vi ses snart. Tack. Jag ringer snart. Puss, hej. Hallå. Hej, snygging. Hallå, dem. Vad gör du? Jag är hemma. Vi ska vara där om en halvtimme nu. Jag vet. Ska du hämta paket? Nej, jag ska lämna tillbaka. Ja. Jag har, vad heter det? iPhone-mygga. Du kopplar in en sladd i iPhone och så är det en mygga. Tack snälla för hjälpen. Tack själv. För den här fin helg. Detsamma, detsamma. Tack för skursen. Ja, jag är lilla. Här har tack du... för bilen. Varsågod. Gud, jag får panik när det är så mycket folk. Ja, det kommer gå bra. Ja. Lycka till, ha kul. Lycka till, ha kul du med. Tack för idag. Jag är 20 minuter sen och jag tycker det är så pinsamt att vara sen. Det var jättelång kö på Scandinavian Foto och sen var det sjukaste trafiken. Alltså stockholmare är galna när det kommer till att de ska komma fram först. Alltså de krockar hellre än att släppa förbi en bil. Men det är inte bara jag som är sen. Isa kommer inte ens. Isabelle kommer typ 3 minuter efter mig. Hej! Gud, förlåt för att jag är så sen. Alltså, stockholmare och knä sig fram. Jag vloggar om det, okej? Okay. Ja. Vad bra. Men du tror också värmlänning, eller? Ja. Jag
Säffle. Oh. Men jag jobbade på Jaguar för ett. Det stod ångest i pannan. Hela dagen hade hon sån ångest. Sen ringer du typ ett på natten. Isa har precis slutat tjata om sin ångest. Då kommer du och bara, nej men jag har sån ångest. Jag vill jättegärna ha 48. Och den där kräften ljusåsa. Ja, va? Innan får jag vara det låga. Jojko kanske. Back. Har ni Milky Cookie Primer idag? Jag tog en sån här collab passion fruit. Den här var så god. Tack så mycket. Tack för idag. Hej då. Hej då. Men den här måste ju vara jättefin när man är osminkad typ. Alltså, så fin. Alltså så jättemysig. Alltså så mysig. Jättemysig verkligen. Och förlåt igen för att jag var så sen. Nej, jag var inte sist. Nej, du var inte. Vi ses så hörs. Puss och kram. Hej då. Åh, du vloggar. Jag vloggar. Man ska ha spelning på Viking Line imorgon. Jag vet. Ska det bli kul? Nu ska vi hämta upp Isa. Vi ska till Nacka ICA Maxi. Den är gigantisk. Ska vi det? Och vi ska content. Ja. Men, alltså 90-klockan är natten för mig. Nej, du är sån tant. Klockan är halv nu. Nu ska vi producera. Jag trodde jag skulle hem. Va? Går hem om en och en halv timme. Hon har en rolig idé också. Det är det som är så kul. Ja, men att hon skrev till mig förut. Hon bara, mamma kan vi åka till ICA Maxi ikväll och storhandla? Men jag behöver ingenting. Men kan du handla ändå? För jag ska spela in en TikTok. Och då tänkte jag, för Andreas har lånat min bil. Så jag bara, nej men Andreas har bilen så vi kan inte dra. Och så kommer jag inte undan. För nu ska vi åka dit. För hon var såhär, får du med dig Johanna? Jag bara, jag kommer ta med mig Johanna. Hon har ingen val. Hon sitter i min bil. Och jag trodde verkligen att jag skulle åka hem. Kommer inte undan. Nej. Det var jättekul, vi ska busa lite. Ja men gud vad trevligt. Hej psykfall. Att det luktar sopor av den. Vad fin det blev i håret. Tack. Wow. Jättefin. Har du träffat Måns här? Isa. Hej Måns. Hon har hämtat. Oj, här är min tröja. Ha? Och du har en hos mig också. Hallå, okay. Vänta, vi måste se hur det är. Alltså jag har ju på där. Rosa tröja och jeans. Vad sa du? Rosa tröja och jeans med blommor på sig. Vad? Men du, vad fan nischte? Jag sitter fast här. Jävlar i skjorten alltså. Nu vill jag att du tar med din pappa och tar med den fula också. Mm. Och sätter upp den där. Ja, kolla. Det är bäst för Petris. Vad är det då? Curry. Vitlöksdipp. Eller golv. Vitlöksdipp. Så går det? Ja. Ja. Gå under nu. Okay. Får vi 5000 likes? Okej, okay, får vi 5000 likes så köper Johanna 200 nuggets med. Oj, vilken kasse. Det var liksom, vi har liksom varit och handlat på. Är det där? Här har vi vidlök. Tack. Vilken är gul där det är. Alltså Nishti, när man åker in i en drive med Nishti, då kommer man aldrig hem. Och om man kommer hem, då rullar man hem. Här har vi en liten kanta. Och så tar man det. Alltså Måns, du har delat ut mat. I tre kvart. Vad, då gillar du inte det här? Nej. Va? Jag kommer bli för mätt. Fungerande runda skriva handla. Blumedia. Var det 5000? 5000 så får vi en säger jag vill. Och hon köper grejer för 100 miljarder tusen grunder. 100 000. Stärkare skit. Ja. Nej, jag sa att du skulle säga jag vill. Man får alltid stärkare skit om Johanna. Man får inte köpa glödlampor. How much is too much? Glödlampor. Tillsammans. Okay. Den är inte värd någonting. För båda 100. Tror du kostar 39? Ja. Gud vad fint det vi är. Vad fake det där. Jag sa att du skulle få 5000 likes om för att jag ska säga, eller du ska säga ja till mig. Jag kommer aldrig få 5000 likes tror jag. How much is too much? De är väldigt färska de här. 70. 60. Va? Det var typ värt. Det var det faktiskt. Varför var det värt? Det var jättebra.
jättevärt. Jag trodde det skulle typ kosta 105. Jag köper liksom en blå mascara för 18 lax. Alla, då var det... How much is much? Bara för att du är grann en man så... 100. Jag var när han var 5 år gammal. Ja. Jag köpte en blå mascara, det är det sjukaste jag gjort tror jag. Ja. Det har varit Johanna Bräck. Tack för idag hörni. Tack för... Och tack för att jag äntligen fick komma tack hem. Tack för att du fick som ett redigeringsprogram. Jag är hemma, jag blir så frusen och så trött. Det är jättekul att umgås med folk men jag blir dränerad fort alltså. Och den här dagen har gått i ett, känns det som. Jag tänkte visa vad jag plockade med mig ifrån Vass, som för övrigt var så jävla gulliga. Jag har inte träffat dem förut, man har ju liksom skrivit med dem någon gång, men man har liksom med ansikten på dem, så det var jättemysigt att vara där. Och jag fick plocka med mig lite hem, så att den här från Remington, den fanns i två olika, så att det fanns en som blåste luft och en som bara är liksom en värmeborste typ, vilket jag tror för att hon sa att de som hade lite tunnare hår, då kunde håret lätt flyga iväg. Så den här är som en locktång fast med borsthuven, så att det ska bli lite fluffigare typ. Skittaggad på att testa den. Sol de Janeiro, Bea Flor Elastic Cream. Vet inte om jag uttalar det rätt, men det här är min favoritdoft på deras produkter. Det är den ljusrosa. Jag fick även sprayen därifrån. Jag gillar faktiskt inte den gula, men den här tycker jag är helt otrolig. Så påfyllning. Jag fick också en hårspray från R&C Company, tror jag det heter. Deras blue serie. Det var Isabelle som tipsade om den här. Jag fick en ögonkräm från ett märke som heter Corres. Och det ska tydligen vara Greklands version på typ Ako. Att såhär, alla vet vad det är. Det finns liksom på apotek och sånt. Och nu har den kommit till Sverige och jag tydligen har blivit jättehypat här också. Så att de hade bara eye creamen. Inte vanliga krämen. Men allt där ska tydligen bli väldigt kallt när du lägger på det. Så det känns ju asnice. Både nu men också till sommaren typ. Att det kyler ner. Sen fick jag lite hudvård från Neostrata. Jag har aldrig testat det här förut, men alla som var där var helt sålda på den här serien. Jag frågade Nimra och Isabel och de bara, vad ska jag ha om jag vill ha hudvård? Jag har känslig hy, aknebelägen hy. Då sa de det här och så plockade tjejerna på Vass ihop ett kit till mig. Så jag fick en sheet mask och så fick jag en face cream och renewal pads. Det här är ju det bästa påfundet någon har kommit på. Alltså det här tycker jag är så trevligt. Så jag är skittaggad på att testa den här serien. Greek Primer från Milk. Absolut min favorit primer. Den börjar ta slut, min förra. Så den fick jag påfyllt. Också från Milk fick jag deras nya rouge som är såhär gelé stick typ. Jag tror att den här är jättefin att lägga när man är osminkad eller bara liksom har lite grann. Lite clean girl typ. Så den är jag också jättetaggad på att testa. Sen fick jag Joikos K-pack-serie. Och det här är lite kul för att det här var den första frisör-shampoo-serien jag någonsin köpte. Jag tror jag köpte min första när jag var typ 11 år. Och har älskat den sedan dess. Jag jobbade ju på Lyko innan jag började jobba med det här. Och redan då, alltså jag sålde så mycket Joiko. Och speciellt K-pack-serien, det är en stor favorit och har alltid, alltid varit. Så ska ni unna er en frisör-shampoo-serie, testa den här. Alltså den är så så bra. Har varit med mig i så många år. 20 år blir det. Vilket är jättesjukt. Alltså att jag är så gammal att jag kan säga. Jag började med det här för 20 år sedan. Sist men inte minst fick jag Ako läpp Moisturizing Protecting Gloss. Jag tror jag har en sån här sedan innan. Ja. En likadan. Men det är alltid bra med påfyllning. Jag tycker den här är så så bra. Det var det här. Jag är jättetacksam. Det hör inte jättemycket till vanligheten att jag tar emot bud. För att jag tar inte emot bara för att ta emot. Utan när jag väl tar emot ett bud så är det produkter jag verkligen, verkligen vill testa. Eller produkter jag vet att jag verkligen, verkligen tycker om. Och nu fick jag ju plocka liksom själv vad jag ville ha. Och det var så trevligt. Och ja, men så, så tacksam. Över allt. Ja. Det var väl därför... dagens video. Känns jättekul att vara tillbaka på YouTube faktiskt. Det tar mycket tid.
och mycket energi nu när man inte är så van att ta upp kameran hela tiden. Men jag kämpar på, och så länge ni uppskattar det så kommer jag fortsätta. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Vi ses nästa söndag igen, hoppas jag. Och tills dess så får ni ha det jättebra. Eller kolla, eller liksom hänga med mig på TikTok och Instagram såklart. Nu ska jag sova. Eller jag ska ta bort sminket och sen sova. För att jag är helt slut. Puss och kram.